de iväg. Snabbast i försökssimningen var Christian Kron från Helsingborg, 57.05. Och han har då några medaljer sedan tidigare, 2010 och 2012. Simon Sjödin på bana 5, näst snabbast. Satt ju nytt mästerskapsrekord förra året, 1.54.40, när han segrade och har 3 guldmedaljer. Och sen har vi han som har rekordet, Mattias Karlsson. Och det var han som nu vände snabbast där efter 26.74. Han följdes ut av Simon Frank Neptun 27.42. Och på en tredjeplats Axel Pettersson Jönköping 27.46. Axel har 3 medaljer på denna sträckan, guld 2013 bland annat. Och här går det undan, det är Mattias Karlsson Uddevalla som vänder först, 55.69. Och det kan vi säga att det är under Simon Sjödins vändning förra året, det gick på 56.80. Vi är ute efter ett EM-kvalmånde, det ligger på 1.54.01, eller ett nytt rekord kanske. Han följs ut av Axel Pettersson och Christian Kron, båda på 57-55. Och nu är Simon Fodin också med i striden när vi går upp mot vändning. Först vänder Mattias Karlsson efter 1.25-38. Det går sekunden snabbare ungefär än Simon Fodin förra året. Han gjorde 1.54-40. Han följs ut av Christian Kron och Fodin som vände på exakt samma tid, 1.27-19. Det är ju även under hans svenska rekord, och vänder han på 1.25.78. Håller han hela vägen in detta, Mattias Karlsson från Uddevalla på väg upp mot mål. Bilborna Arena ger honom hans vårt stöd, och han har tiden till 1.54.76 utav Mattias Karlsson. Som segrade då på en andra plats Christian Kronen 55.71 och Simon Fodin Neptun på en tredje plats 1.57.05. Ska vi bara få de resultaten bekräftade? Får vi alldeles inom kort. Mattias Karlsson vinner för Christian Kron och Simon Sjödin.